Jag har på upphöjt till X är lika med 2. Så det jag gör här då, det är att jag hittar tvåan på Y-axeln och sedan så går jag ut här till kurvan, Sen går jag ner här till min X-axel och då ser jag att X är ungefär lika med 0,3.